Vad gör du här nu? Jag ska spela match. Vad för match? Fotboll. Mero. Mero, vi ska möta Oriamo slag. Vem är ditt lag? Vem det? Jag vet inte. Dani Spani, Akrawi. Vad tycker du? Vad tycker du nu? Det är hans sista match i laget. Jag önskar han lycka till i framtiden. Jag förväntar mig 5-0 seger för oss. Är det så pass? Ja. Okay. Vi är överlägsna. Okay. Vem är största hotet i andra laget? Oriamo. Men han, varför är han ett hot? Han är närkamp, han är borta. Så enkelt. Det kommer bli mycket fans idag i hallen. Vad tycker du om publikstöd ni kommer få? Det är bra, då kan man fira när man gör mål. Hejsan Gabriel, ska du spela match idag eller? Ja, det är klart. Det är klart. Alltid. Han är mitt lag, Ammo. Efter grattis. Abba, du måste byta mål! Jag släpp. Skolserien 2015. Seriefinal. Testa! Bra! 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 Vi granskar kameran sen. Vad? Shit! Oh, boom! Tilläggstid! En minut tilläggstid. Utgår nummer 14, Tony Garabet. Inkommer nummer 10, Josef Hanna. Yeah.
kortet, domaren kortet. Jag har tigre. Det är inte så fint. Anna. Ja, amo den du. Tre. Matteo slog av en. Vi önskar dig lycka till också i din flytt till Borås. Tack så mycket. Och med din fotbollskarriär. Tack så mycket. I skolserien och Vasaskolan. Vi önskar dig all lycka. Tack så mycket. Tack. Live här direkt från Vasaskolans sporthall. Det är Aftonbladet som står här. Aftonbladet Sport. Ja, Daniel, ni har kört skolserien här i Vasaskolan. Och ni låg under, men sen vände ni. Känner du att du har gjort bra ifrån dig? Puff, så där matchen, det var, jag vet inte, det var inte så bra faktiskt, men i alla fall, jag säger igen, vi hade tur, vi hade ganska mycket tur. Ja, och vi har hört att du ska flytta skola och du ska börja ett annat lag, hur känner du att lämna det här stället här? Ja, det blir inte roligt faktiskt, det var ganska, det var jättebra med er, ni är jättesnälla mot mig, ni var, alltså, ni var perfekta faktiskt. Ni hjälpte mig mycket. Vi önskar er lycka till. Vem kommer du sakna mest? Jag tror min brorsa Sebbe. Hur känns det för att spela sista matchen nu med honom tillsammans i laget? Det är en ära faktiskt. Ja. Spela tillsammans med honom. Kommer vi göra en besök till Borås eller? Självklart. Jag och han. Ja, sen jag kommer se er i allsvenska och topplag i framtiden. Europa också. Ja visst, i Jesu namn. Och sen också Kärbeltumman kommer vara också där med oss. Kärbeltumman, Lucia. Med Gud, Ammo, allting är möjligt. Jag önskar er lycka till. Härligt, njut nu.